Just det. Så. Välkommen hit, Per. Du Tack kanske så kan mycket. berätta lite vem du är och vad du ska prata om. Ja, jag heter Per Sandgren, jobbar på Arena för tillväxt som är ett samarbete mellan ICA, Swedbank och Sveriges kommun och landsting. Det syftar till att främja lokalt och regionalt tillväxtarbete runt om i landet. Vi har funnits sedan år 2000 och vi jobbar med processledning och vi jobbar med kunskapsförmedling i olika former. Och en del i kunskapsförmedlingen är att vi ger ut en årlig rapport som heter Sveriges nya geografi. Och den tänkte jag prata lite kring här och särskilt sätta ljuset på tillväxt, välfärd och kompetensförsörjning. Och där vi också sätter lite extra ljus på kommunerna i Glasriket. Spännande. Välkommen. Jag ser fram emot diskussionen kring det här spännande området. Mm. Ja. Jag tänkte blicka tillbaks lite grann. I ett lite längre perspektiv. Vad är det som har format det svenska höga välståndet som vi faktiskt har? En viktig framgångsfaktor till att vi har lyckats få till ett gott välstånd i Sverige, det är att vi har lyckats kombinera tillväxt och välfärd på ett bra sätt. Det är inte antingen eller, utan det är i allra högsta grad både och. Och ser vi tillbaks i ett 100-årsperspektiv så var det ju faktiskt riktigt eländigt i Sverige. Det var fattigt på många sätt och vis. Många drog till USA, en dryg miljon. Och den resan som Sverige har gjort sedan början av 1900-talet är ju alldeles remarkabel ur ett välståndsperspektiv. Och mycket handlar om att vi har lyckats kombinera tillväxt och välfärd på ett bra sätt. Just. Och att det finns ett ömsesidigt beroende. Och såklart så behöver vi tillväxt för att kunna leverera en bra välfärd. Vi behöver pengar i skattebasen för att kunna få till en bra skola, bra infrastruktur och så vidare. Men på samma sätt så kan man säga att vi behöver en välfungerande välfärd för att kunna få till ett bra lokalt och regionalt näringsliv. Och det handlar ju mycket om kompetensförsörjningsfrågor. Och det bygger på ett välfungerande samarbete mellan kommun och region, där näringslivet finns med och där även civilsamhället är med i det arbetet. Det här ser ju enkelt när man lägger upp det, men jag kan tänka mig att det är en ganska komplex bild att skapa det här samarbetet och någonting som har växt fram under lång tid i det här. Och att det också har slagit, och det ser ju olika ut i landet också, hur det här fungerar idag. Vad är den viktigaste utmaningen, tror du, för att man ska lyckas med det här tillväxt och välfärd och för att få till det samarbetet? Vad är det man måste möta som är den största utmaningen? Jag tror vi kommer återkomma till det, men jag tror det är otroligt viktigt att lyckas få till en välfungerande samverkan och att man klarar av att förnya sig, att inte leva kvar i det gamla. Någonting kan ha varit lyckosamt för ett antal år sedan, men man måste hela tiden förnya sig. Och det där är svårt, det är tufft, men samverkar man på ett bra sätt då ökar möjligheterna att man faktiskt klarar det. Och jag tänkte lyfta fram några välfärdsutmaningar eftersom det är så tydligt kopplat till tillväxt. Och vad vi ser ut i landet. Vi ser en åldrande befolkning i många kommuner med allt större lokala skillnader. Kompetensförsörjningsfrågan är en av de allra största frågorna. Vad vi ser i många kommuner är att befolkningen minskar i antal, blir allt äldre, men att näringslivet tuffar på ganska bra. Generellt sett i Sverige? Generellt sett i Sverige, även i mindre medelstora städer. Och den stora frågan då är, hur ska vi lyckas klara kompetensförsörjningen? Börjar de uppleva redan nu att det är svårt med just kompetensförsörjning, eller ser det olika ut i landet? Generellt kan man säga att det är svårt med kompetensförsörjningen. Och det handlar om matchning, och det handlar om att få tag på rätt personer. Just det. Så att matchningsfrågan är otroligt viktig.
En annan fråga handlar om demokrati och politik. Att det fungerar helt enkelt, även i de mindre kommunerna. Att se till att en väl fungerande demokrati och politik upprätthålls. Det är en aktuell fråga just nu, inte minst i de allra minsta kommunerna. Man kan ana att under den här rubriken är det rätt så komplexa samman. För vad innebär en väl fungerande lokal demokrati? Alltså det är ganska stora frågor ändå som det här är beroende på att det ska fungera. Ja, och som vissa mindre kommuner pekar på, det kan handla bara om numerär. Att hur får vi till ett kommunfullmäktige med minst 31 ledamöter som fungerar bra? Och det ligger ju nu förslag till att man ska kunna ta ner det till 21 ledamöter i fullmäktige. Ja. Mm. För att kunna hålla ett väl fungerande fullmäktige helt enkelt. Kommunernas verksamhet, och det handlar ju om minskade skattebaser. Hur lyckas man utifrån den kärva kommunala ekonomin leverera en välfungerande välfärd? Mm. Det blir allt tuffare för de mindre kommunerna med ökade kostnader också. En allt åldrande befolkning. Och så det här med hur fungerar de kommunala verksamheterna? Att ha realistiska planeringsförutsättningar. Och det handlar ju mycket om samverkan mellan politik och förvaltning. Just det. Att sätta rimliga mål i förhållande till det läge man befinner sig. Har det att göra med att den vision som finns, till exempel den politiska visionen i kommunen, måste samspela med vad tjänstemännen har möjlighet att leverera eller koppla till visionen? Så att ja, men precis. Mm. Det handlar om att ge en rimlig vision. Att kanske inte sätta en vision som är fullständigt omöjlig, för då sätter också de kommunala tjänstemännen i en rätt tuff situation att jobba utifrån någonting som kanske inte är så realistiskt. Ja, just det. Utan rimliga mål och en väl fungerande samverkan mellan politik och förvaltning. Just det. Mm. Jag nämnde ju att många kommuner minskar i befolkning, men att man har ett näringsliv som går förhållandevis väl. Och här har vi fyra kommuner i Glasriket, Emmaboda, Lessebo, Nybro och Uppvidinge, där vi ser hur sysselsättningsutvecklingen har varit under 2000-talet, fördelat på några olika branscher. Mm. Och vad vi ser, det är att det pågår en strukturomvandling från varuproduktion till tjänsteproduktion. Och det ser vi runt om i landet, så det är inte specifikt för de här fyra kommunerna. Men hur, och det syns även i de här fyra kommunerna, att det är den riktningen eller rörelsen? Ja, från... så i staplarna, de gula staplarna visar ju att det är minskande antal sysselsatta inom varuproduktionen i alla fyra kommunerna. Ja, just det. Och de orangea staplarna visar hur tjänsteverksamheten har utvecklats, och det är ju rätt tydliga plus i Nybro, Uppvidinge och Lessebo och något minus i Emmaboda. Just det, vad spännande. Och det här är en trend man kan säga som finns över hela landet, just att produktion, varuproduktionen minskar, men att tjänsterna och betydelsen av tjänsterna för att få in skattemedel, den ökar. Precis, och då kan man ju säga att även där så är det inte antingen eller, utan varuproduktionen är fortsatt väldigt viktig för Sverige. Och en hel del större industriföretag i Sverige, så finns det allt mer av tjänsteverksamhet. Så att man har gjort en överföring helt enkelt från varuproduktion till en hel del servicetjänster. Och något som Sverige också varit duktiga på, det är produktivitetsförbättringar inom industrin. Det vill säga att producera allt mer med allt färre personer. Och det är också en anledning till att antalet sysselsatta minskar i varuproduktionen. Så företagen har blivit mer effektivare i sin produktion. Så att även om man visar då minus på att varuproduktionen minskar, så betyder det inte att utflödet från fabrikerna är mindre egentligen, utan det kan vara en del av effektiviseringen, och att man satsar också mycket på tjänster. Så det behöver inte betyda att fabrikerna blir mindre eller produktionen som sådan är mindre i de här kommunerna. Absolut är det så. Ja. Så att färre antal är sysselsatta, men i ekonomisk mening så kan det ha gått allt bättre
Och det är också lite utav den svenska modellen, att vi lyckas med produktivitetsförbättringar inom varuproduktionen. Just det. Som jag visade så går sysselsättningen förhållandevis väl även i mindre och medelstora kommuner. Mm. Och den stora knepigheten är kompetensförsörjningsfrågan. Och här ser vi siffror från Arbetsförmedlingen som visar på hur kvoten är mellan tillträdande i arbetslivet och åldersavgångar under perioden 2010-2025. Just det. Så att här ser vi ett antal procentsiffror, som för Emmabodas del ser vi 54% som säger att i hur stor utsträckning kommer de nytillträdande täcka upp för de som lämnar arbetslivet under de här 15 åren. Ja, de nytillträdande kommer att täcka upp till 54%. Så hälften av alla? Ungefär hälften kommer att täcka upp till, om man vill ha samma sysselsättningsnivå som man hade här kring 2010. Så teoretiskt sett, de ungdomar som finns där idag, ja, att de alla skulle då komma in på arbetsmarknaden för Emmaboda, då täcker de bara hälften av det behovet. Ja. Men det är ju ändå en teoretisk siffra, för man kan tänka sig att alla kommer inte att stanna kvar i Emmaboda, utan det kommer, nej, att flytta och så vidare. Det. De här flödena både in och ut ifrån Emmaboda finns ju inte med i den, ja, här prognosen. Och vi vet att prognoser sällan slår in precis. Men vad vi ser i de här siffrorna så är att det är en varningssignal på att ska vi klara att hålla ett väl fungerande näringsliv i Emmaboda, Lessebro, Nybro och Uppvidinge, så måste vi jobba tillsammans med kompetensförsörjningsfrågan. Och det här handlar ju bara om numerärer. Och vad jag sa tidigare, så är ju matchningen viktig. Mm. Att det handlar också om att få till rätt kompetens kopplat till det näringsliv som finns. Så även om vi har de här ungdomarna, så är det inte alls säkert att de matchar in precis på varje arbetsplats som behöver ny kompetens. Nej. Och då tänker jag att det här måste då, en viktig aspekt i det här handlar om hur ska man då attrahera ny arbetskraft, alltså kompetensförsörjningsdelen, som är ju ganska komplex, eftersom det handlar ju inte enbart om att det finns ett jobb att ta, utan jag kommer att göra en massa andra avvägningar också, om jag vill flytta till Emmaboda till exempel. Och det är väl då man kommer tillbaka till den här samverkan mellan olika aktörer för att skapa en bas för attraktivitet, eller varför jag vill flytta till Emmaboda. Mm. Det handlar ju mycket om lokal och regional attraktionskraft, och man kan ge sig för erbjudande, och det är ju mer ett helhetspaket. Vad är det som gör att jag och kanske min familj väljer att kanske flytta till Emmaboda? Mm, mm. Det handlar inte bara om just det jobbet, utan det handlar kanske om vad finns i kommunen, hur fungerar skolan och så vidare. Så att det är många faktorer som samverkar för att kunna få till kompetensförsörjningsfrågan. Just det. Det man kan se också på den här bilden, det är att det är att Emmaboda då, de är, om man jämför med riket, så är de hälften av vad riket har i det här. Och det ligger ungefär samma på de övriga kommunerna också. Så vad är det då man kan göra åt det här? Vad finns det för... Jag återkommer kring de här strategierna. Så att jag har en lista. Jag har en lista. Jag kommer att ta upp det. Jag pratar ju om demografiska utmaningar. Finns ju såklart möjligheter även för mindre och medelstora kommuner att faktiskt ta tillvara på den befolkning man har. Det är lätt att glömma bort och bara titta utåt, att vi behöver andra kompetenser, andra personer. Just det. Men att faktiskt nyttja och ta tillvara på de som finns där. Invandringen är ju absolut en potential. Drygt 100 000 personer flyttar in till Sverige varje år från andra länder. 50 000 flyttar ut. Ett netto på 50 000. Det där är verkligen en potential för det svenska näringslivet och för att klara kompetensförsörjningen. Se äldre som en potential. Idag går vi i pension, vi är 65 år. Det är ganska tydligt brott. Såklart så kan man jobba längre om man vill och kan. Och om det nu är en, i någon mening, en kris ut
utlöser oftast någon form av kraft. Att nu jädra får vi ta tag i vår situation. Just det. Och det ser vi också på många ställen runt om i landet. Och då det skapar en plattform där alla kan enas om, för att nu är det nu eller aldrig ungefär som är på det hela. Att faktiskt ta tag i situationen. Finns det, jag tänker många av de här olika möjligheterna, finns det olika kommuner som man skulle kunna kanske lära sig lite av hur de har gjort för att ta hand om äldre till exempel och se invandrare som potential? Finns det olika exempel på där man skulle kunna lära sig, till exempel Emmaboda eller? Absolut. Och jag nämnde ju att just integrationsfrågan och att ta tillvara de nyanlända på ett ännu bättre sätt, det där är ju en jättehet fråga just nu. Att få in de nyanlända på arbetsmarknaden kommer att bli en otroligt viktig fråga för att lyckas med kompetensförsörjningen helt enkelt. Och där finns det många kommuner som jobbar bra med den frågan. Vi tycker att Fagersta Norberg gör det på ett riktigt bra sätt. De har ju fått många nyanlända under senare tid. Mm. Och vad Stig Henriksson, kommunstyrelseordförande i Fagersta, säger, så handlar det mycket om att se på individen som ett potential, att se varje enskild individ, att inte se det som ett kollektiv och som grupp, utan hur man kan ta tillvara de olika kompetenser som den här gruppen kommer in med. Mm. Du frågar ju här om vad man kan ha för strategier då för att klara kompetensförsörjningen. Ja, en del handlar ju om flexibilitet utifrån de som faktiskt finns inom området. Mm. Och det är viktigt att se på kompetensförsörjningsfrågan i ett regionalt perspektiv. Den är inte bara lokal för kommunen, utan funktionalitet, det handlar ju om att man rör sig över kommungränser. Just det. Jag bor på ett ställe, jag jobbar på ett annat ställe. Att titta på sin region eller sin lokala arbetsmarknad. Och ett sätt är ju kompetensutveckling. Anställa personal med annan kompetens. Ett annat sätt är att öka arbetskraftsutbudet. Och det där är ju en viktig fråga, att få fler att klara skolan till exempel. Mm. Att klara gymnasiet. Och det kommer jag återkomma till lite senare. Men att ser vi att en fjärdedel av en årskull på gymnasiet idag inte klarar gymnasiet. Det handlar om 25 000 ungdomar per år som inte klarar gymnasiet. All forskning pekar på att ha gått klart gymnasiet är jätteviktigt för att sen kunna komma ut på arbetsmarknaden. Mm. De här 25 000 vill vi ju såklart klara gymnasiet. Hur kan vi stödja dem på ett bra sätt? Viktig fråga. Mm. Om flexibilitet är en del, så handlar attraktiviteten om en annan del. Att öka inpendlingen, få till bra kommunikationer, infrastruktur. Vara tillräckligt attraktiv så att man får folk att flytta in i sitt område. Och invandringen, som är en jättestor fråga just nu och en potential. Du pekar på att invandringsdelen kanske man kunde hitta exempel på i Farsta. Fagersta. Hur man har jobbat med det. Ser du också någonting med goda exempel eller attraktivitet eller öka inpendlingen eller attrahera kompetensförsörjning? Är några som du ser av de här mindre kommunerna som har lyckats bra med det? Jag tycker om man tittar på en hel region, Region Skåne med 33 kommuner. De har jobbat stenhårt med att få till en attraktivitet inom hela Skåne. Det handlar inte bara om Malmö, Helsingborg och Lund, utan det handlar om östra delar av Skåne. Det handlar om Östra Göinge, Bromölla, mindre kommuner. Och vad de har jobbat med är att knyta samman. Man ska inte säga att det bara är de stora, utan vi ska knyta samman Skåne där en utbyggd infrastruktur, väl fungerande kommunikationer har varit en jätteviktig del. Och det har man lyckats med att knyta samman. Är det Region Skåne som har varit drivande i den processen? Eller vem har varit nyckelaktörerna? Det är bildandet av Region Skåne för drygt 10 år sedan som har varit jätteviktigt för att klara av det helt enkelt. Just det. Just det.
Vi ger ut ett pris på Arena för tillväxt varje år, årets tillväxtkommun. Vi bjöd in dem i vintras till ett erfarenhetsutbyte. Hur det har gått för dem, vad de ger för råd, erfarenheter. Och vad som var gemensamt för dem, vad de lyfte fram, det är att man har en gemensam riktning i kommunen. Vart vill vi någonstans på sikt? 5, 10, 15, 20 år framåt i tiden. Och det är inte bara kommunen, utan där finns näringslivet med, där finns civilsamhället med. Och att jobba med den här riktningen, att jobba med aktiviteter, att vara handlingskraftig, där många är med. Mm. Det handlar inte bara om det politiska ledarskapet, utan det handlar också om att många tar ledarskap och tillåts ta ledarskap. Ett öppet och schysst samarbetsklimat, det handlar ju lite om det mellanmänskliga, hur man är mot varandra helt enkelt. Att det finns en struktur och ordning och reda, såklart behövs det ett engagemang och att många är med. Men utifrån det så behövs det en struktur och en ordning och reda. Vad menas med struktur? Är det tydlighet i roller, fördelning? Och... Det handlar mycket om handlingsdelen. När man ska göra saker. Mm. Vem gör vad? När ska det göras? Hur ska det göras? Vem ansvarar? Hur följs det upp? Och så vidare. Så att det är mycket kopplat till genomförandedelen. Just det. För att skapa tydlighet. Och den positiva andan som ligger som en grund för ett välfungerande. Mm. Samarbete. Spännande. Om man ska lyfta fram några saker kopplat till glasriket, vad kan man då göra för att stärka attraktionskraften? Ja, en del, det handlar ju om det här välfungerande samarbetet, att få till den här gemensamma riktningen. Mm. Där kommun, region, näringslivet och även civilsamhället är med. Skolan är jätteviktig att få ungarna att klara av skolan på ett välfungerande sätt. Och då pratar vi inte om betygsnivåer. Nej. Utan bara att klara skolan och också få till en välfungerande koppling mellan skola och arbetsmarknad. Kommunikationerna, infrastrukturen är given, som man har fått till på ett riktigt bra sätt, till exempel i Region Skåne. Mm. Att stödja både befintliga nya företag och satsa på att attraktionskraften är kopplad till olika målgrupper. Och såklart vill man ha in företagare, att de etablerar sig på orten. Såklart vill man ha till besökare som besöker området. Men man får inte glömma ut av de egna medborgarna. De är ju de allra starkaste ambassadörerna för orten. Just det. Kan man få dem att säga att det är riktigt, riktigt bra att bo, leva och verka i Emmaboda till exempel. Då har man verkligen lyckats. Just det. Det är ganska konkreta saker, men det är ändå långsiktiga och svåra saker att få till i det här. Och det tar lång tid, tänker jag, att börja med det här. Är det här också vad skulle du säga är om man vill börja den här resan? Om det finns idag en krismedvetenhet, om man famlar lite, vad är det då som är viktigast att initiera? Eller vad är det man, vad säger du, var kan man börja resan så att säga? Eller är det parallella spår? Jag tror man ska börja med att bjuda in till möten mellan människor. Att erbjuda mötesplatser för att diskutera hur ser det ut, vart vill man och hur kan man komma dit. Att få till de här mötena och diskutera förutsättningslöst där kommunen finns med, där näringslivet finns med, där civilsamhället finns med. Just. Ur det, de samtalen, så kan det åstadkomma sin kraft och en energi och en vilja att faktiskt göra någonting. Just. Det låter väldigt mycket utifrån det programmet jag jobbar med, Destination, som handlar just om att hur skapar man attraktiva mötesplatser utifrån ett användar- eller medborgarperspektiv. Att det liksom är en viktig aspekt att påbörja resan. Jättebra. Tack så mycket Per för de kloka orden och bra bilderna som kanske kan inspirera och vara ett steg vidare och förstå hur det hänger samman. Tack så mycket. Tack för att jag fick komma hit. Tack ska du ha.